Hallå, välkommen till det allra första Fångarna på fortet avsnittet här på 90EQ. Här kommer ni få se era favorit 90EQ-medlemmar mötas för att få ta på nycklar, ledtrådar och till slut skatten i skattkammaren. Jag är otroligt exalterad över det här, så jag tycker vi drar ner direkt och kollar vilka två lag som kommer vara de första ni kommer få se. Så häng med! I det vita laget har vi grundaren av 90GQ, Stamsight. Och vid hans sida så har vi Maxbox och biskopen John. Våra förväntningar är att vi ska vinna hela skiten alltså, eller? Ja, jo. Jo, det är klart vi ska. Ja. Vi är ju bättre än alla andra alltså. Det är ju fakta liksom. Vi hade tänkt att krossa det andra laget genom att krossa deras ben helt enkelt. Och liksom slå av deras armar och typ sådana saker. Eller, aha, det är minispel. Okej. På det sättet. Det är det som ni säger att vi skrev. I det svarta laget har vi Akali. Hennes lag består av Lynn Bloomer och Taggen. Jag förväntar mig att vinna stenhårt. Jag köpte den här turamuletten. Vinner vi på grund av din amulett? Ja, men det gör vi. Jag vet inte vad andra har sagt, men vi vinner. Det är liksom... Ja. Det här är ju katten i påsen liksom. Jag tänker att vi börjar med att sätta in dem i en cell. Och sen så lämnar vi dem där. Nej. Alltså, vi ska bara vara bäst på allt. Ja, men det är det vi ju redan. Eller hur? Men, det är vi. Ja, det är vi ju redan. Automatik. Ja, det är vi. Så om vi ändå låser in dem i en cell så behöver vi inte oroa så mycket. Hej och välkommen till fortet. Ja, tack så mycket. Ja, tack så mycket. Tack. Hur detta går ut på då är att ni ska samla nycklar för att ta er liksom till skattkammaren. Och när ni har samlat 7 nycklar så kommer vi gå över till nästa äventyr där ni ska samla ledtrådar för att ni ska kunna få fram ett ord som ni behöver sen till skattkammaren. Och det är där det kommer avgöra sen vem som vinner. Har ni uppfattat reglerna? Okej, så vad säger ni? Ska vi köra igång? Ja. Låt oss köra. Yes, då kan lag svart följa med. Okej, så i den här utmaningen så behöver vi den snabbaste karaktären som ni har. Den snabbaste? Varför tittar ni på mig? Jag är väldigt snabb, men... Vill du ha tag? Jag kör. Okej, du kör. Är du redo? Yes. Okej, 3, 2, 1, kör! Okej. Och ni kan ju kolla tiden här också och se till när sannan på till slut. Jag antar att det är det här jag ska göra. Vad säger laget? Lind, det går jättebra för dig. Ja, där skulle de... Kom igen. Det går ganska snabbt. Många har hunnit göra? Ingen aning. Jag vet inte hur mycket det finns kvar heller. Är den tömd? Ja. Var tömd. Och har jag något mer? Nyckel. Får jag komma ut? Hej! Nyckel! Det gick fort i det. Det är jättesvett. Okej. Ni får bestämma vem som ska hålla koll på nycklarna. Okej, okay, vi fortsätter. Båda händerna. Alltså, det här var grejen, va? Det var riktigt halt. Så jag fick liksom hasa mig fram genom vattnet. Det var trögt.
Och flaskorna, särskilt de, var högt upp och var särskilt svårt. Så jag vet inte. Nu har vi våra första nyckel och känns hur gott som helst. Kolla bara på den. Den är så fin. Så i den här cellen så är det en fördel om du är kort. Så den kortaste ni har. Ja, vem är kortast av oss? Jag är ganska lång, må jag säga. Oh. Ja, verkligen. Ja, jag är nog kortare än dig. Jag vet hur lång Max Vox är. Jag vet hur lång du är, Max Vox. Jag har inte så bra koll på sånt. jag är längre än Marcus i alla fall, det vet vi. Okej, okay, det enda vi har att gå på är att jag i alla fall är kortare än en av oss i laget. Så att jag antar att det får bli jag då. Ja, det låter bra. Kör okay, på. Då kör den. Okej. 3, 2, 1, kör. Okej. Ni får säga fina ord till mig där ute. Hallå. Marcus, jag tror på dig. Jag såg ingenting först nu, men nu ser jag. Och det går bra. Okej. Nu förstår jag. Och du kan ta hur många du vill. Kryp som en snigel. Eller var snabbare kanske. Ja, lite snabbare än en snigel. Det hade varit bra faktiskt. Jag så. Den. Jag så. Och ni kan också hålla kolla på tiden här. Vi har den tiden börjat ta slut. Jag tror på det, Marcus. Hur mycket tid är kvar? Får jag bara ta en i taget eller får jag ta båda? Du kan se i timglaset. Du kan ta så många du kan. Okej. Okay. Du kan... Ah, nej, inte. Okej. Okay. Jag behöver egentligen inte ens resa mig upp. Jag kan ju bara göra så här. Oh, smart taktik. Oh, kolla. Strats. Strats. Här är nyckeln! Okej, jag har den. Jag kommer tillbaka. Den börjar bli knappt. Jävla gullig nyckel. Du har den. Jag är snabbare. Nice. Bra, Marcus. Okay. Ah, tack så mycket. Okej, så vem av er ska hålla koll på nyckeln? Eller nycklarna som ni samlade? Ja, vem vill hålla koll på den? John, du är bokförare. Vill du hålla koll på nycklarna? Ska jag ha ännu mer items? Okej. Det blir... Här har du nyckeln. Varsågod. Okej, yes. Okej, okay. Ja, då fortsätter vi då. Det jobbigaste med den cellen var ju att liksom... Att jag fick ju skavsår på hela benen. För att jag var tvungen att krypa igenom liksom alla de här jobbiga tunnlarna. Sen till slut kom jag ju på att jag kunde ju inte ställa mig upp bara. Det är ju det som är jobbigast, att ställa sig upp och sätta sig ner. Men jag kom på det för sent, så att hela mina knäskår är nu helt blodiga. Men vi fick nyckeln i alla fall, så det var bra. Så nästa grej kommer vara en duell mellan lagen. Och den här duellen kommer vara uppe i tornet. Så vad jag vill är att ni väljer en från varsitt lag som ska följa med mig upp till tornet. Jag har redan varit ute på uppdrag, ja. Jag har också redan varit ute på uppdrag. Han ser inte så manad ut, så han... Vem är bäst på att vara i torn av oss? jag. Vem är inte höjdrätt? Jag är inte höjdrätt. Matilda, Max brukar faktiskt vara väldigt högt upp hela tiden. Okej. Att vara högt upp. Max, du är jättebra. Okej, ni har valt Max Vox. Vad väljer jag, lag svart? Nej. Okej. Ja, då följer ni. Yes. Då följer ni med mig upp. Max, du kommer ta detta. Du var att ta i ton. Okej. Är ni redo att höra gåtan? Jag antar det. Och när ni kan svaret så plingar ni i klockan här då. Okej. Två människor spelar schack. De har spelat 5 omgångar. De har vunnit 3 gånger var. Hur är detta möjligt? Matilda? För det blev lika en gång. Nej. Inte riktigt. Du kan fortsätta plinga om du kan något annat. Jag läser igen. Ja. Två människor spelar schack. De har spelat 5 omgångar. Och de har vunnit 3 gånger var.
Hur är detta möjligt? De var på samma lag. Åh, jag kan den här! Ja. Hur är det möjligt? De spelar inte samma match samtidigt. Ja, det är... De spelar med olika. Ja! Då har vi svaret. Ja! Yes, Max! What? Jag har en nyckel. Jaha. Jo! Jag visste att det var bra för att vara i torn. Ja. Jag trodde att det här skulle vara liksom en fight till döden, inte liksom använda hjärnan. Här behöver jag någon som har erfarenhet av kanske Word Feud kanske. Eller liknande typer. Hej! Jag har erfarenhet av Word Feud. Det kan vara en viktig detalj dock. Och det är att ni måste klara den här på tid. Annars så... ni kan inte gå ut från cellen helt enkelt. Utan ni måste klara den för att antingen få nyckeln eller så måste ni betala en nyckel om ni skulle fastna i cellen. Wow! Okej. En viktig... Okay, det låter farligt. Men vi spelade Word Feud mot varandra. Vem vann? Jag. Då går du. Du kör Linda. Ja, jag kör väl. Okej, okay, så så helt enkelt. Ja, det är väl inte mer att förklara. Så Word Feud, du kommer nog fatta när du ser cellen. Ja. Du kommer även se nyckeln också när du är där inne. Okej, okay, är du redo? Yes. Okej, 3, 2, 1, kör. R-I-T-I-E-D-O. Och ni är ute, kan jag också hjälpa till? Och hjälpa till alltså? Ja. Ja, det, vad, det här ska jag kasta om. Det är Minecraft tema idag. Ja, R-I-T-E-D... Jag vet. Vad är det? Trident. Trident? Vänta. Men det är inget O. Nej, det är inget O i Trident. Vänta. Nej, det är inte alls. Där... Nej. Det här funkar inte. Jag tänkte också säga Rod. Nej, det finns inget N. I Detroit. Nej, jag börjar tiden rinna ur snart. Jag har ingen aning. Nej. Det är liksom der. Det där hjälper inte alls. Nej. Alltså, jag kan inte komma hit. Nej. Och där var tiden slut. Ja. Okej, så ni måste nu betala en nyckel för att få ut Linda. Men om vi inte vill få ut Linda. Ja, eller om vi vill ha den. Ja, ja. Okej, vill det. Kolla vad det är. Vänta. Okej, vi kan... Ni väljer. Okej, fine. Vi kan släppa ut honom. Yay! Okej, du får komma. Tack. Yes, ja, men vi fortsätter. Ja, Lind har ju precis misslyckats med att göra ett jätteenkelt ord. Helt sjukt, det tog längre än 10 sekunder. Jag hade ju tagit det direkt om jag hade varit där. Så vi är tvungna att slösa en av våra nycklar på att få ut honom. Alltså, Lind, seriöst, vad tänkte du? Jag är så besviken. Då har vi kommit till fortets, vad ska jag kalla det, städhus eller tvättstuga. Och den här tvättstugan har inte använts på ett väldigt bra tag, kan vi säga så. Och ja, ni ska leta efter klädesplagg att tvätta helt enkelt. För att få nyckeln. Jag tror att John är skitbra på att klättra alltså, träder. Jag tvättar ju mina rop för katedralen varje dag liksom.
Måste vara skinande rena. Tvätta din klänning och sådär. Exakt, din biskopsklänning. Det är ingen klänning. Vi tar John. John, du kör. Okej, är du redo? Ja. 3, 2, 1, kör. Åh, gud. Så ska man leta efter klädesplagg, alltså. Japp. Åh, gud. Tvätta hårdare, John. Men vart är nyckeln då? Den kommer finnas där, om du säger galler. Vi är typ tvätt... Men ska jag liksom... Den kommer skjutas ut, den nyckeln. Så, men jag ska bara ta liksom... Du ska bara tvätta kläder, sen kommer nyckeln komma sig själv. Okej. Har du hittat några plagg än, eller Jan? Ja, jag har hittat massa plagg. Det kan finnas lite andra plagg som de är lite för fina att tvätta. Så. Ja, du där har jag märkt. Okej, ja, jag behöver hitta en till. I taket finns någon sådär, ja. Okej, ni får hålla koll på tiden här snart, ifall ni behöver skicka ut. Åh, det är inte lång tid kvar nu, John! Det finns ju inget mer. Gör det snabbare! Det är bara 20 items kvar! Det var nästan sekunder kvar nu! Nej! Ska jag våga? Jag hittar den. Skynda! Skynda! Nej, då! Det tar slut innan där. Ja. Fan. Ni skulle ju sagt att jag skulle komma ut. Ja, men du skulle ju ha nyckeln också. Har du nyckeln? Va? Nej. Nej, då kan du inte komma ut. Det fungerar inte så. Ja, då får vi betala henne. Ja. Jag tror att vi kanske behöver John, för det är han som huller resten av nycklarna. Så det kan vara bra. Vi förlorar ju alla nycklar om han är kvar där inne. Så. Ja. Yes, men då fortsätter vi. Japp. Så här behöver vi någon som är bra på pilbåge, men inte bara liksom vanlig pilbågsskjutning, utan alltså bara generellt bra på pilbåge. Och då behöver vi en från varje slag. Jag tror det här är din grej. Marcus, jag kan lite pilbågar. Mord. Ja, men då du lite pilbågar. Fram. Om det är att skjuta på saker så tror jag det. Fast han sa generellt pil på. Alltså det borde inte bara vara skjuta och saker. Jag tror det är någonting sneaky. Jag hade kunnat ta den, men du har också kunnat ta den, Max. Jag kan köra på den. Okej, vi kör, Maxa. Okej. Yes, okay. Så ni som ska köra, ni kan komma hit. För jag ska ge er utrustning. Så ni kan hänga med mig in här. Okej, så duellen är att ni ska skjuta över pilen här. Så svagt som ni kan. Och den som träffar knappen först vinner duellen. Okej, så är ni beredda? Ja. 3, 2, 1, kör! Vi har klarat detta, Max! Du vet att jag kommer inte pila löst. Få tagg... Nej, vänta. Det var jättenära. Det är skitbra! Max, kör med det där! Det går skitbra! Du håller där. Ställ dig kanske lite längre bak, Max, ifall du kan. Ja, du är med, tack. Tack, det här klarar du. Kom med, tack. Åh, det är så jävla nära! Du kan klara det, Max! Du får genom jättemånga pilar, Max. Tänk på vinkeln. Ja. Tänk på vinkeln också. Åh, vad där är! Jag ser inte vart de landar, så jag hoppas du kan, att den träffar. Du kanske kan ställa dig lite i hörnet och skjuta diagonalt lite, så får du längre räckvidd. Behöver du ta deras förslag? Åh, hur kan inte någon träffa? Det måste finnas någon gräns där typ. Vi måste testa något annat. Testa att ställa dig kanske närmare taggen och få en längre diagonalvinkel. Om man får det. Tagg. Tips. Ja. Där fick du igenom någonting. Jag vet inte vart den landade. Ja, den är på väggen. Okej. Yes, Max får träffa. Eller Max får också. Nej! Jag träffar. Max får också vinna det. Jag drog upp det. Ja, den träffar. Ja. Yes! Härligt, ja, Maximus! Skitbra! Här har du en nyckel. Woho!
Yes, då springer vi tillbaka till plattformen. Ja, det gick lite fel där jag träffade. Jag trodde att vi skulle träffa gallret. Jag trodde det gick att få igenom mellan de här små skidorna liksom. Men det gick ju inte. Så sen kom jag på att man skulle försöka träffa över. Och då hade ju Max också redan träffat. Jag visste ju redan innan att jag var en extremt bra bågskytt. Så jag hade ju... Jag trodde ju verkligen att jag skulle vinna det där. Och det lyckades jag med ganska bra, skulle jag säga. Ja, så det gick lite sådär alltså. Men vi tar dem i nästa omgång. I den här cellen så behöver vi någon som har en bra timing och är väldigt bra på att putta en minecart. Jag. Ja. Okej, Matilda, du kör. Så som sagt, du ska putta minecart och träffa en bra timing liksom. Okej, är du redo? Bra timing. Yes. Jag är redo. Okej, 3, 2, 1, kör. Kom igen, Matilda. Kom igen, Matilda, du klarar här. Vad ser du för något? Okej. Okej. Du ser lampan. Du ska försöka få minecarten så att när lampan är i mitten. Det kan bli svårt. Mm. Det kan bli riktigt svårt. Särskilt att ens få upp den. Du får försöka typ sprinta och liksom verkligen... Ja, där får du ta sanden. Okej. Så, och jag verkligen springer med den. Det var väldigt nära faktiskt. Det var riktigt nära. Ja, försök igen. Matilda, du har gott om tid. Ja, du har gott om tid. Så sprinta. Nej, vänta, nu hamnar den bakom där. Varför? Där, sprinta. Varför, så nära. Varför tidigt då? Okej. Kolla på den där lampan och liksom synkronisera med den. Och vad är sådär? Det var lite för tidigt. Typ en stack kvar. Två stacks kvar. Ja, två stacks kvar. Nej. Se till när det kan komma ut. Nej. Okej, ja. Okej, nej. Se till. Se till. Varför ska jag alltid ta timing grejer? Ja, försök en gång till. Nu, spräng. Mindre än stack kvar nu. Ja, men va? 45. Okej, kör nu. Ja. Den var... Den kom ut! Jag fick den! Ja, kom ut! Ut! Ja! Nice! Och kolla tiden också. Det var... Härligt! Nice! Åh, jag var sjuk! jag gjorde... Yay! Ja! Okej, då fortsätter vi då. Ja, alltså jag har ju alltid vetat att jag är sämst på timing. Men grejen med timing är att man kan ha tur. Och det hade jag den här gången. Så det var jättebra. Woohoo! Så i den här cellen så behöver vi någon som är bra på klättra, hoppa. Ja, parkour i stort sett. Och här också en viktig detalj. Ni kan komma ut, kan ni göra. Men problemet är att faller ni, då räknas det som att ni blir inlåsta. Och så faller man i parkouren bara så är man inlåst. Ja. Även om tiden är fortfarande kvar. Ja. Du får inte försöka. För det finns en liten twist. Ni ska ut på fortets yttersida och klättra där. Men Marcus, jag har hört att du är bra på parkour. Det har jag också hört. Tack så visst vad du kan. Okej, jag kör det. Du är redo, Marcus? Japp. 3, 2, 1, kör! Okej, Det här är livsfarligt! Marcus, är klar det här? Du är bra på parkour. Stå upp nära väggen bara när du hoppar. Okej, det är lugnt. Okej.
Ja, det är bra, det är bra. Fortsätt, där ska du inte. Ja, där ska jag inte in. Nej. Okej. Då vill jag stå upp här. Ja, det är bra, det är bra. Okej, det är lugnt, det är lugnt. Du börjar närma dig i alla fall, så... Oh, jävlar, jag börjar klättra den. Nej. När jag går ner på den först. Okej, vänta, jag vet vad jag ska göra. Du klarar det, du klarar det. Det är så jävla livsfarligt. Nej, du klarar det här, du klarar det här. Åh, mina fingrar är helt svettiga. Åh, är det här? Ja, fick det här? Ja. Okej, ska jag tillbaka nu? Ja, och du får nog... Åh, crap! Du får nog försöka vara lite snabbare nu, för tiden börjar bli knappt. Skynda på. Nej! Nej! Det var ett tappert försök. Ja. Fan, jag hade aldrig hunnit tillbaka i snabbare tid dock. Nej. Det hade varit så för svårt värre. Ja. Så har ni någon nyckel som ni vill få ut? Ja, ja, självklart, självklart. Marcus håller ju i nyckel. Alltså, jag har nyckel här. Ja, där får han inte ta med. Fan. Alltså, jag trodde ju verkligen på Marcus. Han är ju den bästa i parkour som finns, liksom. Vem är bättre än han? Jag är inte bättre än han. Så jag förlitar all min kunskap på han. Men alltså, jag såg ju själv att det var riktigt svårt, och speciellt att komma tillbaka till hinna där, liksom. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga om det där. Att Marcus bara ramlar ner där i vattnet. Det är nästan så att man hoppas att han typ drunknar där ner eller någonting. Ställningen är 1-1 mellan lagen. Och nu ska vi köra minidueller. Det är små minidueller där ni kommer mötas för... Alltså, ni kommer få nycklar helt enkelt. Då vill jag att ni väljer ut en från varje lag. Det kommer vara 3 minidueller, så alla kommer få göra varsin minidueller. Ja, vem är det som vi börjar? Vem känner sig för att köra? Jag körde ju sist. Jag menar, Tagg hoppar ju som en galning. Ja, jag antar du kör. Max, vill du köra? Du kan köra. Okej, men då kör jag. Ja, då kör jag för John. Ni kör. Så som ni ser så ligger det massvis med pinnar här. Så ni ska få välja 1, 2 eller 3 pinnar att ta in till ett inventory. Och den som väljer den sista pinnen förlorar. Okej, så vi singlar slant här. Så en etta, då blir det Tagg, och en tvåa så blir det John. Och det blev en etta. Så Tagg, yay. Då börjar jag att välja 1, 2 eller 3 pinnar. Okej, du känner dig nöjd med det? Mm. Ja, då är du. Okej. Han är kör bara på. Åh, det är så spännande. Det kommer bli svårt att avgöra vem som får den sista pinnen. Ja, vem är vem? Ni måste säga vem som är vem. Liksom. Nu kör jag. Tagg. Okay. Nu är Jons tur. Jaha, ja, men då lägger jag. Skulle du ta de två? Är det jag nu? Tagg. Va? Ja, är det min tur? Ja, det är min tur. Får vi hjälpa dem? Ja, visst. Tagg. Mm. Tagg, det är din tur. Ja, det tar de sista. Ja. Ja, så. Ja. Vad var det, vem som tar den sista eller vem som inte tar den sista? Den som tar den sista förlorar. Okej, ja. Ah, crap. Tagg. John. Så Tagg vann. Oh, så är Tagg. Så det här är simpel stensax påse helt enkelt. Och vi kör bästa tre, gör vi. Okej, så ni tar de itemna i ert inventory. Och så kommer jag räkna från 3. Och då lägger ni in 1 av itemen. Okej. Så 3, 2, 1, kör. Bra! Ja! Okej. Okay. Maxman. Det är bra, Maxbox. Vi tar det här. Okej, okay, då kör vi igen. 3, 2, 1, kör. Åh nej! Lind. Så 1-1. Okej, du kan fortfarande klara det. Inför sista omgången här då. Okej, 3, 2, 1, kör. Hänger till. Lind!
my god. Wow. Nej. Det var en nyckel. Harlin. Hej. Det är lugnt, Max. Du försökte ditt bästa. Ja, ja, det är det som räknas. Ja. Och detta är tre rad. Så ni väljer vilken färg ni vill ha. Jag vill vara guld. Jag vill också vara guld, men jag är iron. Okej, och jag ska singla slant. Vem som börjar? Så Marcus 1, Matilda 2. Det blev Matilda som börjar. Oh. Matilda, hoppas du kan det här. Mm. Ja, du kan lägga. Väldigt svårt att hålla. Okej, men nu har vi slut på jag. Ja, ni vet det. Får flytta. Era pjäser. Jaha, vi ska flytta. Åh, oh, jävlar. Måste man flytta först eller får man flytta vilken man vill? Vilken ni vill. Okej. Okay. Tänk smart nu, Matilda. Vi kramar med varandra. Åh, oh, vänta. Blum. Nej! Oh! Matilda får en nyckel. Yeah. Åh, oh, vad dumt. Distrahera väl. Okej, vi sök på det här tre nycklar. Det råkar faktiskt vara så att tre i rad är mitt absoluta favoritspel. Så det är inte så konstigt att jag vann. Tre rad gick inte jättebra. Jag Matilda annihilerade mig. Och det gick inte så jättebra för oss överhuvudtaget på alla de här minispelen. Men jag kan i alla fall säga en sak. Och det är att vi har humor i alla fall. Det vita laget har samlat fyra nycklar, medan det svarta laget har bara en nyckel. Detta leder till att det vita laget får en extra ledtråd i skattkammaren som fördel. Nu har det blivit dags för att samla ledtrådar. Ja, jag känner mig jättetaggad. Jag tror på vårt lag. Vi krossade dem precis på minisduellsdelen. Jag känner att vi har en riktig chans för det. Vad känner du? Jag är väldigt nervös. Jag tror att vi bara hade tur. Och att vi måste köpa, jag kan säga så här, Matilda. Vi hade bara tur. Exakt. Och därför så är det väldigt bra att vi har den här fördelen nu. Ja, nej, jag stressäter alltid när jag är hungrig. Alltså, nej. Nej, jag är nervös och stressad. Det är okej. Jag kan inte säga det. Jag är för nervös. Jag vet inte hur det ska funka. Vi hade ju bara otur på andra. Vi har fortfarande skillen kvar liksom. Och det har inte de. De hade bara tur. Ja, exakt. Och jag vet faktiskt att Lind, han stressäter när han är hungrig. Så att... Det kan vara en väldigt stor nackdel till. Vi ska bara försöka göra så att de blir hungrig helt enkelt. Ja, exakt. Vi går och gör en hungrig. Jag hörde det där. Så nu är det dags för ledtrådar. Eller ledtrådseventyr. Och här ska ni köra dueller mot varandra. Tre stycken dueller kommer vi köra. Och en av duellerna kommer vara gåta. Och det är det vi ska köra nu. Så vem... Ni väljer ut en i varje lag som ska upp till tornet igen. Jag tror inte att jag är bra på gåtor. Jag tycker om gåtor faktiskt. Lind, då tror jag på dig. Alltså, det gick ju... Det gick du kan litteratur. Litteratur? Ja, det här är en gåta. Det är skrivet i en bok. Det betyder att det finns bokstäver i det. Antingen som är du är bra på. Ja, exakt. Alltså, okej, jag kan ju inte säga att bokstäver är bra på bokstäver. Alltså, nej, men du kan inte heller säga att du kommer förlora. Så säg att du vinner. Jag har fått abstrakta former, så nej. Ja, men sure. Ja. Lind, jag tror på att du är bra på bokstäver av oss. Alltså. Ja, titta här. Särskilt att du är jättelint här. Ja, han är smygäten nu. Stressad. Okej, vilka har ni valt?
Ja, vi har valt John. John och Lagsvart. Och Lind. Okej, då följer ni med mig upp till tornet. Du är bäst, Jan. Jan var ju du vet att jag alltid gillar att läsa dina böcker. Okej, okay, så välkommen till tornet. Tack, tack. Okej, okay, är ni redo att höra gåtan? Nej, men vi får ju, ja, vi får köra ändå. Yes, tack. Och så plingar ni i klockan när ni tror att ni kan. Okej. Okay. Vilken sten är alltid ihålig? Vilken sten? Men va? Vilka sten är det? Du klarar dig, Jan. Det går inte så riga. Yes. Medeltida jul? Nej. Inte riktigt det så att jag tänkte. Allt är hålligt. Det där var dåligt. Jag kan gestikulera, kolla här. Ja, jag förstår verkligen. Jag tror inte du menar Fort Boyard, för det är inte bara sten. Jag tror, ja, Lind. Skorsten. Ja, rätt. Ja! Ja, men Lind! Oh my god, det var ju nästan så det jag tänkte. Ja, jag tänkte med det, Fort Boyard såg typ ut som en skorsten, det var först. Ja. Ja, vi kan gå ner här igen. Det var ju faktiskt inte meningen att jag skulle gestikulera så bra. För jag tänkte bara, jag vinkar lite så jag motiverar honom. Men tydligen så var jag tillräckligt smart för att ge honom svaret. Så att det var ju bra gjort av mig. Så nästa duell kommer vara en pilbågstävling mot varandra. Så ni ska stå på varsin Iron bar stång här och skjuta. Den som faller ner först förlorar. Är det fortfarande jag som är bra på pilbågar? Ja, är du bra på pilbågar och hålla balansen? Du är faktiskt bra på att mörda folk. Man kan alltid hoppas. Ja. Jag tror på det. Bara ja, bara det här är ingen knapp. Det är det som är grejen. Du ska det här är ingen knapp. Det är lösningen. Och sen så, vi vill inte ha några dödsfall här när ni ramlar, så ni ska få en potion of slow falling också. Okej, 3, 2, 1, kör! Åh, jävlar! Jag visste att du skulle klara det! Så nu behöver vi en från varje lag som är duktig på att simma. Som ska ut och simma. Jag är duktig på att simma. Jag är professionell simmerska. Bra, Matilda. Jag har inte simmat en meter i verkligheten, men jag har simmat 500 mil i Minecraft. Jag har simmat 2 meter i verkligheten och 2 meter i Minecraft. Alltså Matilda, jag tror på din expertis. Det alltså du är van alltså i vatten i Minecraft, det har jag hört. Kerstin här på fotbollgärd. Jag är... Oh, just det, han har ju du lyckades ju ta dig bort dig från levande, så du måste ju vara bra på det här. Ja, just det, fan. Ja, det är sant. Okej, okay, okay. Så jag ska förklara hur detta går till då. Okej, okay, Marcus, du kommer ha den vänstra banan. Och Matilda, du har den högra banan. Ni ska simma ut i havet. Och där kommer det finnas en barrel. I barrel så kommer det finnas en kod. Som ni ska ropa till era lagkamrater. De kommer få en kista med en kombination av färger. Och den kombinationen av färger ska ni ropa tillbaka till Marcus och Matilda. Och då ska de med de här woodblocken som ligger i barrelsen bygga upp den kombinationen som är i samma ordning som i kistan. Okej, ja. Man har chans till att få 2 ledtrådar i den här. Ena är när man har skrivit in koden, den första koden. Och den andra är när man har vunnit färgkombinationen. Mm. Okej. Okay. Yes. Så då kör vi. 3, 2, 1, kör!
Någonstans under havet kommer finnas en barrel. Blubb, blubb, blubb. Under the sea. Glöm inte att ta andetaget. Kom igen, Matilda, du klarar det här. Okej. Jag ska andas. Jag ser. Kom igen, Marcus. Oh, shit, jag håller på att kvävas också. 8-8-6-1. Är det enda? Ja, det är det enda. 7-2-7-5. 8-8-6-1. Röd, gul, blå, röd, gul. Jag har inte kommit dit än, vänta. Oj, simma iväg, Matilda. Simma iväg. Matilda, simma. Ja, jag simmar. Hur ser det ut? Ska man bygga dem på varandra, kanske? Ja. Vi behöver lägga dem på varandra. Okay. Ja, vi tar den under för först i så fall, antar jag. Okej. Gul, blå, röd, blå, röd. Blå, röd, blå, röd, blå. Röd, blå, röd. Och sen nästa röd. Blå, röd, gul, blå, gul. Blå, röd, gul, blå, gul. Blå, gul. Nu har vi röd, blå, gul. Röd, gul. Blå, gul, röd, gul. Röd, blå, röd, gul. Röd, gul. Blå, röd, gul. Klara. Blå, röd, gul. Är vi klara? Blå, röd, gul. Och lag svart har rätt. Har vi rätt? Ja. Ni har rätt. Det ser snyggt ut här bortifrån. Wow. Wow, vi vann alltså. Fan. Oh, yes, vi vann. Oh my god. Det var en jävla fight då. Stressen i det här. Okej, men då tycker vi då till skattkammaren då. Hur skattkammaren kommer gå till nu? Ni kommer få läsa de här böckerna. Och där kommer ledtrådarna stå. Och ni ska lista ut ordet på de här ledtrådarna då. Sen när ni har tror att ni kan ordet så har ni skrivit ner i boken. Och då börjar ni springa ut och spamma levers för att få upp guld. Och det finns bara plats för två personer per lag att stå där, så att ni kommer behöva bytas av för att liksom få så mycket guld som möjligt. Yes, okej. Okay. Ja. Ni har fattat. Då kör vi. Mm. Läs boken okay. Snart. Så 3, 2, 1, kör. Okej. Okay. Skriv till Matilda också. Så eller? Vänta, jag har stängt av chatten. Ja, kan det vara det liksom? Eller? Ja, det borde väl vara det, eller? Eftersom vi bara två så kan vi inte köra alltså, mycket. Jag tror att det är det. Det måste vara det. Skriv ja, det. Ska vi köra på det? Ja. Det till nu har skrivit. Ja, om ni inte har något annat förslag. Skriv ett, så spring in. Det var det vi skrev. Ska vi köra? Okay. Ja. Men spring in, spring in. Okej, okay, vi kör. Ja, vi alla får springa in. Ja. Hur mycket guld får man få ta samtidigt? Alltså, tills det är slut. Ni får välja hur mycket. Det beror på när ni vill bytas av. Så. Oh, wait! Det här är om det står andra vid sidan om så powerar man hoppern båda två så får man ingenting. Nej, precis. Det är jobbigt. Så det är bättre om det bara står en, tror jag. Eller? Ja, okej. Ja, kör det. Ja, det är bara kör på. Du kan ta över. Jag går och lämnar så länge. Så vi har någonting, Alva. Min blir ju röd också. Jag vet inte vad det innebär. Okej, hur mycket säger vi att vi tar per gång? En halv stack eller en stack? Nu slutade min dispensa. Ja, nu slutar min också. Den är tom. Ta nästa sida. Ja, ta nästa. Ta faktiskt bort. Kör. Jag tar och lämnar detta. För den här dispensar ingenting. Inte. Jag tror att slut eller någonting. Nu får jag. Ja, vad bra. Kör med det. Det är när de här är olika power. Ja. En har stängts nu. Ja, det kom sånger. En grej har stängts. Okej. Jag lämnar det som jag har. Ja, bra. Matilda är kvar. Maxbox, får du någonting? Jag får jättemycket nu. Ja, nice. Okej, bra. Ja, jag med. Härligt. Andra grejer måste jag fick ändå ganska mycket under de mörka tiderna. Två är dina stängda. Oj, guys. Två är stängda. Jag tror att det är dags att dra nu. Matilda. Vi behöver bara en person där borta. Kom tillbaka en till person så Maxbox får stå kvar. Det får plats här mellan. Okej, vi säger till dig att du springer. Matilda, tillbaka. Kom igen, Matilda. Lägg allting i rätt. In, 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 in.
Så, bra. Okej. Ja, stressen. Så jag kommer läsa upp era svar först. Okej, okay, så lag vit har skrivit Avalon. Och lag svart har också skrivit Avalon. Avalon är rätt. Så då är det bara guldet som är kvar då. Stressen. Lag svart samlade ihop 3 stacks plus 9. Och lag vit hamnade på 3 stacks och 56. Oh, jävlar! Nej. Det är så jävla grymma som är det helvete och det andra laget suger. Ja, asså gud. Exakt. Ja, men fan, jag har bott på Avalon tidigare. Jag visste direkt att det var en ledråd. Vi hade ju det. Vi var så nära. Jag var till och med klar med ledtrådarna först. Och så hade de bara tur. Det var ren och skär tur. Den här turamuletten var en scam. Jag vill ha mina pengar tillbaka. Så ni vann på grund av det. Wow. Jag bara drar det här. Jag sa ju att det inte spelar någon roll att vi inte hade någon nyckel. Nej, jag är inte alla fall. Jag får säga grattis till er. Tack så mycket. Vi vann allt annat. Fan, det sög ju. Åh, nej.